Välkomna till denna livesändning från Blåvittshoppen. Med anledning av att vi idag helt enkelt släpper den här fantastiska boken IFK Göteborgs historiska dräkter från 1904 till 2019. Som är skriven, eller som är illustrerad framförallt av Svante som är med oss och Åke Josefsson som vi alla medlemmar känner igen från det historiska utskottet då. En fantastisk bok, inte bara för att man ser hur dräkterna har utvecklats under åren utan också framförallt för att dräkterna utvecklas, ser olika ut, men det berättar en stor historia kring IFK Göteborg och Blåvitt, kring hur saker och ting har förändrats över tiden. Och det är lite det som vi ska försöka ta tillvara till idag. Att ha denna fantastiska panel med oss för att hitta de här historierna bakom tröjan och anekdoterna kring det. Så man kan se lite den här fantastiska boken nästan som ett gammalt pass som man har. När man har rest in i länder och hittar de här stämplarna. Så 1982, just det var då, så kommer en massa minnen tillbaka. Så bläddrar man vidare 89, och just det, då stod jag på läktaren och var det så där. Så det är en fantastiskt bra bok. Och inte bara för matchtröjsnördan utan för gemene supporter helt enkelt att få en bit IFK-historia i ett väldigt tilltalande format tycker vi. Och den är på 64 sidor, Svante. Otroligt jobb. Kostar idag 250 kronor som finns att köpa på Blåvittshoppens hemsida såklart. Och vi har även några fina posters med utvalda bilder från några höjdpunktssäsonger då, 81-82. 86-87, UEFA-cup, gulden som två av er minns här. Och sen även då från Champions League-åren, där det är några rariteter med helt enkelt. Så det finns att köpa där om man vill det, helt enkelt. Ja, så denna livesändning kommer gå till i två delar. Nu sitter vi med spelarlegendarer och stora profiler i vår förening. Och även då med Svante som illustrerat boken. Och sen i segment två kommer vi få ett litet supporterperspektiv ifrån den känslomässiga kopplingen till tröjorna och sådant. Men det tar vi sen. Så vi börjar nu idag helt enkelt med då Svante Pettersson som är illustratören och har gjort en del research bakom boken. Vi har Torbjörn Nilsson som är vår främsta målskytt genom tiderna och har spelat från 75 till 86 i klubben. Och även var på tränarbänken här för bara något år sedan. Tillbaks igen. Thomas Wernersson som legendarisk målvakt. Började 81. Som målvakt slutade 98 som klubbdirektör. Många år, det spänner över. Och Donald, 67-78. 355 matcher, inte en enda dålig. Det är så vi brukar presentera det. 335, inte 55. 20 kanske var dåliga. Men 20 var dåliga. De räknas inte. Så kommer ni någon gång till kamratgården med så kommer ni garanterat få träffa på Donald som guidar runt och ger sin sida av den blåvita historien kopplat till lokalerna där uppe. Det är väl värt att poängtera efter den här tråkiga coronakrisen är över. Så är man välkommen till dig Donald. Det låter bra. Då blir det trevligt. Absolut. Ja, det blir alla är välkomna. Så tusen tack för att ni kom hit. Jag tänker bara att vi ska inleda hela med Svante lite grann. Att du får berätta lite om boken Historiska dräkter. Vad är det som var så viktigt att göra? Hur lång tid tog det? Beskriv processen lite grann. Ja, precis. Jag blev kontaktad i somras utav ett gäng supportrar som har jobbat med matchtröjan och arbetet med att ta fram den blåa färgen. Där de frågade mig om jag ville illustrera samtliga hemmadräkter egentligen från 1904 och framåt. Och jag tackar ja till det uppdraget. Och sen så smög jag även med ett antal favoriter av bortaställen. Jag tyckte de var för fina för att liksom släppa helt enkelt. Så att det finns några sådana rariteter också som jag tycker själv är de som står ut lite grann. Från början var tanken att vi skulle släppa det så att IFK kunde publicera det på hemsidan och ha det som en historisk avdelning. Och sen så tanken om boken kom egentligen senare i processen. Så att den finns ännu känns riktigt kul. Och du ångrar aldrig att du åtog det uppdraget? Det måste ha tagit sin lilla tid, tänker jag. Ja, några gånger. Några gånger. 64 sidor, hur lång tid höll du på? Ja, egentligen från och till från september. Fram till tryck i två veckor sedan. Mm. Så
Ja, det är kvällar och helger och sådär mm. som har gått åt. Men det har varit väldigt, väldigt roligt. Och ett otroligt bidrag till den historien till föreningen. Nu finns det samlat i den här boken. Så det är bara att hugga in för alla där som suktar efter lite historik kring matchtröjorna helt enkelt. Men Svante, då, om vi börjar också med dig lite nu när du satt med det här. Vilken var den första blåvita tröjan som du såg? Ja, det måste ha varit 88. Jag minns inte. Jag var på någon match på Nya Ullevi. Ja. Sen är mina minnen kopplade till mitten 90-talet där, storhetstiden. Var nere och kollade på Champions League och ja, matcher kring det. Första tröjan jag ägde var den svarta bortatröjan från 2001 eller 2 kanske, Adidas-tröjan. Den skänkte jag. Den skänkte du? Ja. Ångrar jag nu i efterhand. Vid en flytt skänkte jag den. Men ja, så det är min historia. Ja, perfekt. Jag tänker väl Donald som vanligt att äldst går väl alltid ut först i de här sammanhangen, är det inte så? Det låter bra. Ja. Det är lite spännande nu för en annan som lite som Svante då, som där de första kontakterna var tidigt 90-tal med IFK. Men du har ju varit med betydligt längre än dig, liksom, vad är din första minnesbild av en IFK-dräkt? Jo, det var ju 67 när jag kom och det var ju det största ögonblicket man kunde uppleva när man drog på sig den blåvita tröjan. Hur kändes det? Jo, det var ju suveränt. Man blev ju stålmannen direkt. Det var ingen som tog en på den tiden. Och tröjan blev jättetung när det regnade lite på matcherna och så. Ja, ja. Men det var ju svett, men det var inte kondens. Men du hade inte varit och tittat på IFK någonting innan du började spela här, som sagt, eller? Jag hade ju förmånen att min farfar jobbade på Gamla Ullevi, idrottsnämnden i Tjur på den tiden. Så min pappa var ju här på och jobbade på matchdagarna. Så jag har sett samtliga, både Gais och Blåvitt, sen jag var i den storleken. Mm. Så att nej, det var ju stort sedan när jag kom till Blåvitt och spelade ihop med Bebben och Fulut och Nisse Tidan och dem som jag hade stått på Ullevi på läktaren och tittat. När Bebben tränade dig när du kom eller spelade du med honom också? Ja, han spelade ju lite grannar, både 67 och 68. Mm. Men det var bara några matcher han var med. Men de slutade ju, Fulut och Tidan slutade ju 67. Mm. Så det var deras sista år och mitt första. Just det. Torbjörn, du då? Vad är ditt första IFK-minne av den blåvitrandiga tröjan? Jag flyttade till Partille från Hallstahammar när jag var 6-7 år. Och jag kommer ihåg första gången jag såg en blåvit tröja. Det var vår granne Uno Eklund. Hans pojk som jag lekte med som heter Lars. På deras bil så var det en sån där dekal med en tröja på. Och jag hade inte en aning om fotboll när jag var 7 år. Nej. Så jag undrade vad det var. Ja, det är min pappa hejar på det laget, så han mötte IFK. Och sen då gick det några veckor där så skulle vi ut och spela på gräsmattorna då med Lars då. Och då sa han till mig, jag ska vara Bebben och du ska vara Fölet, så han. Och det hade jag, vad är Fölet, så jag, det är ju en häst. Ja. Ja, i alla fall så att jag fick spela Fölet och Lars då fick vara Bebben. Ja. Och då, sen gick det något år tror jag, så fick jag åka med och titta på IFK. Mm. Och då stod vi högst upp där uppe på ståplats där uppe. Mm. Jag tror Dona var med då, men jag tyckte inte han sprang speciellt mycket faktiskt. Han sparkade mest ner spelarna tyckte jag. För han var hård, Dona, det kommer jag ihåg. Nej, han var härlig att titta på. Han är hård än idag. Ja. Det låter bra. Ja. Och du då, Thomas? Är ditt första minne? Mitt första minne av IFK-tröjor är egentligen inte det blåvitrandiga, utan det är en helvita. Ja. Eftersom jag spelade Åtvidaberg ett tag, vi hade blått, så när vi mötte IFK Göteborg, vilket inte hände så ofta eftersom Åtvid var allsvenska, men Göteborg var längre ner där på 70-talet, så möttes vi dock i sin cupfinal 79. Mm. Och Åtvid, där jag spelade, vi torskade med 6-1 mot IFK. Så att jag hatar de där helvita tröjorna. Men sen, det var mycket bättre med de blåvitrandiga. De är vita. De gillar inte att se en idag.
Och han köpte det. 6 mål. Ja. Du förstår varför. Hur gick det till? Släppa 6? Det var varför jag släppte 6. Jag förstår. Men hur kändes det då när man väl spelar? För det är ju lite speciellt, Thomas, eftersom du står i mål såklart. Du får ju inte ha på dig den blåvita tröjan. Du har ju någonting helt annat. Ja, jag har haft mycket konstiga. Ja. Som målvakt får man ha lite olika. Och jag har haft en annan klubb här i stan som har andra färger än vad vi har. Som tyckte att jag hade ett helsvart med gröna armar när vi vann UEFA-cupen förra gången. Jag vill dementera och bara säga att den var mörkt, mörkt blå med gröna armar. Så att grönsvart aldrig spelar UEFA-cupfinal, men det har blågrönt. Mycket viktigt att notera detta nu allihopa. Säga, den var inte grönsvart. Den var mörkt, mörkt blå och grön. Var dålig färgkontrast på tv-apparaterna på den tiden. Men man fick ju spela i många olika färger. Det skulle skilja sig helt, va? Så att det var aldrig aktuellt för mig. Men känner du ändå någon form av identifikation med den blå vitrandiga tröjan trots att man inte får bära den själv som i ditt fall? Det var ju samma klubbmärke, det var det viktiga. Mm. Var det som det viktiga? Ja. Så är det ju. Såklart, apropå klubbmärket så berättade du en intressant historia innan om varför lejonet är vridet mot stadsvapnet. Ja, det var ju en gång i tiden så, vad jag har fått berätta, det var ju nästan för min tid, så försökte IFK skydda sig märket, alltså märkesskyddade. Och man kunde inte märkesskydda stans märke, för det var stans märke och det kunde ingen skydda, utan det var så. Men om man vände på lejonet så IFKs lejon tittade till vänster och stans till höger, då gick det bra märkesskyddade, för då var det inte något som ägde det märket innan. Så därför tittar IFKs lejon till vänster och stans till höger, så har det berättats för mig i alla fall. Också en liten historisk tillbakablick. Men Torbjörn, första gången nu har du spelat och du fick vara hästen där ute i hagen då när du spelade. Och ingen föreslog att vara Donald, det tycker jag var dåligt. Men första gången då du fick dra på dig den blåvita tröjan på en match, var det någon speciell känsla? Donald kände sig som Stålmannen, kände du dig? Det är konstigt, det här är hemskt egentligen, för jag är egentligen IFK Norrköping fantast egentligen från början. Och det var på grund av en spelare som heter Ove Kinnvall som senare hamnade i IFK Göteborg. Så att när jag blev värvad av IFK så låg IFK och harvade i division, eller nuvarande Superettan. Mm. Och jag vet, jag var här och tittade, det var 880 personer och tittade när de mötte Blomstermål och sånt där, så att man var inte speciellt imponerad av IFK på de här där 72-73 där. Jag vet inte, var du med då, Donald? Ja, det var tyvärr. Ja, det var det. Nej, då. Nej, men det var några bottenår där som inte var några bra där. Och, nej, det var inte bra. Och så att när jag kom och blev IFK-spelare så, och när man började förstå då hur stort och vilket intresse det finns kring den här klubben, då det kändes på något sätt rätt att dra på. Även fast jag hade anbud från Gais och ÖIS också, så var det ändå rätt att dra på sig den blåvita tröjan, trots att de spelade Superettan och Gais och ÖIS i Allsvenskan. Jag tror det är många som var glada för att du gjorde det valet, Torbjörn. Jag kommer ihåg senast jag lyssnade på lite olika poddar ibland och så, och då var det väl Glenn Strömberg som fick frågan vem som var den bästa spelaren han hade spelat med, och han sa att det är Torbjörn Nilsson. Det är ingen snack om saken på den tiden. Så det är nog många som var glada över att du gjorde det valet och inte gick till någon konkurrerande klubb, så att säga. Men Thomas, du hade också någon historia om hur tröjan blev blåvitrandig. Ja, det fanns en gammal historiker i IFK som när jag kom hit fortfarande levde. Han var väl med redan från början, höll jag på att säga, 1904. Han hette Alf Skånberg. Han berättade att man hade ju den här Norrköpings vita tröjan med blå stjärna ett tag. Och sen runt 1910 tror jag så mötte man B1903 från Köpenhamn som hade blåvitrandiga tröjor. Och de spelade ut IFK här på Gamla Ullevi och de var jättebra. Och IFK sa att vi måste försöka spela som B1903. Och då var det någon som kläckte ur sig: det kanske går lättare att spela som dem om vi har samma dräkter. Och så bytte man till det blåvitrandiga. Och den storyn har jag hört från många, så att den är så bra så jag väljer. Man ska aldrig kolla en bra story. Nej, det är ingen idé att kolla. Så för er som inte riktigt vet vad Thomas pratar om här, så kan man ju säga att de
tidigaste dräkterna för IFK Göteborg ser ut så här med kamratstjärnan då på bröstet som alla kamratföreningar hade på den tiden. Och sen var det väldigt många år där man spelade utan någonting. Ja, ja. Det var det även på din tid, Donald. Ja, ja, ja. Dina första år så spelade man inte med klubbemblem. Nej, nej. Och så ser man när Donald spelade 74, om vi går in lite på och tittar på ränderna här då, så ser man som Donald sa till oss när vi kom, att jag kommer ihåg ett år vi hade väldigt breda ränder, då ser man här 1974, då är det egentligen tre stycken ränder bara på tröjan. Ja. Var det något som det ens pratades om på din tid, Donald, hur nej. Ränderna skulle vara? Eller? Nej, nej, det gjorde det inte. Och sedan det var ju bara när vi mötte lag som hade blått när vi spelade borta, så spelade vi alltid de blåvita, även bortamatcherna då. Mm. Sedan så kom ju det, 69 var det, då hade vi en vit tröja med två blåa ränder ner så, vita byxor och vita strumpor. Undrar om det var då kanske var första gången efter den hel efter de helfärgade dräkterna, ja, som det var. Och varför vi gjorde det, det vet inte jag, men då mötte vi Jönköping borta och då hade ju vi, de hade ju gröna tröjor. Ja. Och då hade vi vit med två blåa ränder. Blåa ränder över bröstet. Ja. Ja. Du har ju även varit en av de få som har spelat, eller inte få, vi spelade ju, var det 98, du är något gult bortast med, men ja. 74 var ju ett av dem. 72 var det gula, du menar det? Mm. Ja, ja. Det är otroligt omdebatterade, främst på grund av det fantastiska klubbemblemet som var på den tröjan här. Ja, ja. Det är där. Det försökte man, vill se du det? Oj, ja. Ja. Det ser ut som någon tvååring har målat det. Så jag tänker att det, hur kändes det att spela med den skölden då? Kommer du ihåg det? Ja. Det var ju tungan, det var ju illröd och den var ju längre än en kameleon. Illröda ögon. Och så hörde jag saken att bli utvisad den här matchen av. Det var ingen rolig historia. Det var många andra. Man kollade på det märket så tittade lejonen fortfarande till höger, så de var inte märkesskyddade. Ja, det var tur att det inte var den de marknadsskyddade, kan vi säga. Ja, men vi pratade också lite innan när vi satt och snackade, Thomas. Du hade om att det tidigare var i stadgarna hur många ränder tröjan skulle ha. När jag blev klubbdirektör så skulle vi ta fram, då hade vi fortfarande, det var ju ett Adidas-lag väldigt länge i Göteborg. Mm. Men, och Adidas försökte få oss att spela med deras tröjor. Alltså. Mm. Men det var ju tre ränder bara. Då ville de få oss att spela i Portos tröjor typ. Mm. Med mycket bredare ränder, så det bara var tre ränder. Men det så är stadgan, det går inte så är bara. Så att våra tröjor fick man, de gjordes i Olsfors. Mm. De gjordes inte i Adidas fabriker. Och sen satte man bara på Adidas-märken. Alltså Sport-Johan i Olsfors gjorde de här, så de blev exakt samma ränder. Om man tittar så är det nästan samma bredd på ränderna under en 15-20-årsperiod där, va. Så då blev det exakt hur de skulle se ut. Och det var väldigt noga att de såg ut precis så, alltså, enligt stadgarna. Mm. Och sen försvann det någon gång? Ja, jag kommer inte ihåg när det försvann. Så länge jag var kvar, nästan. Mm. Nej, det kom när vi bytte till Reebok och så, kunde de bli lite bredare. Då var det ingen som var det mellan 7 och 9 centimeter var det brett? Ja, jag tror det var något sånt där. Något, mellan 7 och 9. Ja, Reebok kom ju också med vit rand i mitten. Ja. Då. Mm. Annars var det mest blå. Mm. Alla år där. Mm. Och det ser man ju också när man bläddrar i boken sen då, att det är ju inte alls givet om det ska vara vit eller blå rand i mitten, Svante, som du har illustrerat. Det skiftade ju väldigt mycket där i början. Ja, precis. Adidas-hålen är ju mest blått. Ja. Men några tidigare undantag. Men innan det så var det ju blandat, ja. Mm. Blått och vitt. Och ett år var det till och med ocentrerade ränder. Början på 70-talet. Jag kommer inte ihåg exakt vilket år det var. Jag tror det var 70... Jag tittar på 76 kanske. Donald. Ja, då var ju du... Ja, vi var igång då 76.
var det då, va? Men det var kanske inte 76. Blev det, var ännu tidigare var det. Där, 72 var det. 72 var det, ja. Precis. Ja. Då var det till och med ränder som inte var centrerade. En upplaga där. Men nu när ni liksom då har, ni som har så många matcher, nu är det ju som så, Donald, som vi har pratat om, att tröjorna förändrades, började förändras kanske mer efter din aktiva karriär i design och form och så. Ja, och även färgerna. Vi blev ju ljusblått nästan. Mm. Väldigt ljusa om man jämför med, för denna som är nu, det är ju IFK-färgen, den blåa. Mm. Det hade en tendens att bli lite ljusare. Mm. Men man kan ju säga att det finns två viktiga grejer som gjorde att det här med tröjorna utvecklades. Det första var ju när de började komma med, det var så noga med offside så de fick inte vara lika. Och målvakten skulle ha en helt avvikande färg också för att de skulle kunna uppfatta offside och så. Därför skulle bortalaget alltså ha helt skilda tröjor mot hemmalaget. Och sen kom ju också det här med när man ville sälja, försäljningsargumentet, att man också ville sälja mer tröjor. Och då blev bortatröjorna mycket viktigare. Så de två tillfällena tror jag har gjort att bortatröjorna började utvecklas och bli vad de blev. Och även vad de är fortfarande. Mm. Har du någon favorittröja, Thomas? Min favorittröja? Mm. Den hänger där. Gör den där? Vilken är det? Den svarta. Den här? Jag vill visa. Den här var jag med att ta fram. Det är ju typ Sampdoria då. Jag kommer inte ihåg när det var, gör jag inte, men den har bara gjort en match. Mm. Visby Gute borta, vi tog fram den, jag ihop med Ica tog fram ett svart, helsvart reservställ. Och så ringde vi efter matchen, vi hade vunnit, jag kommer inte ihåg med vilka det var. Det var någon från styrelsen, jag vet inte vem, men det var någon från styrelsen som ringde. Och jag trodde han ringde för att gratulera, men jag fick en sån jävulsk utskällning, något så fruktansvärt stor utskällning. Hur vi kunde spela i sånt bedrövligt bortaställ, ett helsvart. IFK Göteborgs bortaställ är röda. Och det var tydligen en styrelsefråga, det var ingen tjänstemannafråga, så det var bara hem och ta fram den röda istället då. Tre år senare spelade nästan alla lag i svarta bortaställ i Europa, va? Så att vi var före vår tid. Ja. Lite för snabba för styrelsen var det. Den har varit på Gotland i alla fall. Ja. Har varit på Gotland och spela. Ja. Men det är ju gott att vi låg i framkant, ja, på den här tiden. Ja, vi var i framkant. Ja. Du då, Torbjörn, har du någon favorittröja som du har spelat i? Jag är nästan färgblind, så att, när det gäller att välja färg. Man skulle ha på sig någonting bara. Mm. Det enda jag kommer ihåg på den tiden, det var att man slog som tur var, så var alltid tröjorna som fick man på sig, men man slog som shortsen. För det fanns bara 5XL, 5 large och 4 medium med. Så man, det var gällde till trunken fort att hitta de där XL:en, och ja. Ibland så var man inte där, och då fick man kanske ibland, jag kommer ihåg en gång fick jag medium, och jag kommer ihåg jag fick ju knappt upp de här då. Så jag fick gå och byta med en spelare och liksom och jämka. Och då fick jag mina, jag tror jag fick large då. Och det som är roligt nu när vi är ungdomar som tittar på de här, de säger, vad är det för shorts ni har? Det ser ju för jäkligt ut. Och de var trånga, det var de. För det är ju väldigt, just shortsen är ju väldigt roligt, för de har ju ändrats något enormt under åren. På där, när ni, de var ju ganska korta då. Ja, då det gula stället, de var ju extremt korta och tajta. Ja. Hur kändes det att springa runt i dem då? Ja, det fick man göra oavsett. Man blev varken snabbare eller långsammare. Men hämmade det er på något sätt när ni spelade alltså shortsen? Eller var det bara, man tänkte kanske inte på materialet då, eller hur? Jo, om du fick för små så liksom, du kände att du inte fick ut steget riktigt så här, för det liksom stramade. Du hade alltid för små då. Ja, ja, tack. Men om man tänker som så här, då ni har ändå vunnit en del här runt det här bordet, Svante och mig exkluderade då. Men alltså vinster, UEFA Cup-vinster eller uppflyttningar eller SM-guld, får de tröjorna någon speciell liksom betydelse för er som spelare, eller är det bara som du säger arbetsredskap man har på sig, Torbjörn?
För mig var det ett arbetsredskap. Jag har inte sparat en tröja från karriären, varken bortalag eller man bytte eller någonting så här. Ingenting sånt. Om du tänker på att vi med de här, alltså de är specialgjorda innan säsongen, kostar ganska mycket att göra, va? Det betalar ju inte Adidas, utan ja, de betalar första, men de betalar ut så man kunde byta tröjor från här. Utan det var ju material, man var ju fram och man hade ju inte att ta av sig tröja innan när man nedpackade, va? Så det inte skulle försvinna någonting. Så att det var liksom inget sånt här man sparade på den tiden i året. Mm. Nej, vi fick ju inte byta tröjorna utan, eller behålla dem, för det var som du sa, det var materialen, han räknade ju av direkt, så det inte fattas någon. Men försvann inte tröjor ändå någon gång? Inte bara jag kan, nej. Nej. Jag har det säkert gjort, men... Nej, den nummer 5 som jag hade på ryggen, det var ingen som kunde ta. Det var ingen som ville ha med det? Nej, det var ingen som kunde ta den. Men sen kan man ju säga det, det var ju det här med bortaställ. Ja. Det är ju skillnad i Allsvenskan och internationellt. Mm. För i Allsvenskan så byter bortalaget, men internationellt sett så byter hemmalaget. Och det gjorde man ju internationellt sett, för att om man skulle ha fel grejer med sig så är det alltid lättare för hemmalaget att byta. Så var det ju, så det var lite olika hela tiden. Och en gång mötte ju Djurgården borta, och de har ju också blårandigt, va. Och Lennart Johansson på materialen då, som kom fram till mig, och då var det ju, var vi uppe dagen innan, tror jag. Så han kom på mig och sa, du, det har hänt, jag har med mig fel tröjor, så jag har med mig de blåvittrande. Vad fan, det går ju inte, så vi måste ju spela rött här, de har ju blåvittrande. Ja, men det går ju inte, så. Men du, det röda stället står i en väska på Vallhalla. Kan du inte be att någon åker ut med det och så flyger upp det? Vi hinner ju innan matchen. Ja, så jag ringde och grejer och fick en väska utan att någon åkte med planet. Det var en lång debatt innan vi kunde få det. Den var låst också, så den gick inte få upp. Nej. Men vi fick med den med planet. Jag åkte ut och hämtade den på Arlanda in. Kom till Stockholms stadion då, som var i rätt tid, va. Fan, vilken tur som Lennart. Och så öppnade han väskan. Det var gula ICA-handdukar i det. Jag borde ha hållit på en hel dag. Då fick vi gå in till Djurgården. Men då sa Djurgården Knivstad, som var lagledare då, att du, vi spelar i vårat reservställe här. Och så spelar ni ett, och så när vi kommer till er så spelar ni reservstället hemma, så spelar vi i vårt där. Svårare. Jag kan säga att det gick med Djurgården, men det är inget annat Stockholmslag där det gått med. Nej. Då hade vi fått spela i deras reservställe, men Djurgården gick det med. Men Djurgården verkar vara ett lite sånt stående tema. Vi har fått in en liten anekdot ifrån Åke som sitter i det historiska utskottet, att också 1945 också bortamatch mot Djurgården, var väl samma problem där då med de randiga tröjorna såklart. Då var de tydligen inte lika medgörliga, och då så spelade faktiskt IFK i helgula tröjor med blåa shorts då, hemmashortsen. Men då satt tydligen förbundsbasarna från Svenska fotbollsförbundet där, och det blev en skriftlig reprimand med en gång för att landslagsdräkten var helig. Sen om det var tröjor de hade med sig själva, eller de faktiskt hade gått i förbundets förråd och snott tröjor, för på den här tiden man inte hade emblem och sånt på. Men då var det skriftlig reprimand i alla fall, och så fick man inte göra tidigare. Till 72 då, Donald, till du fick dina gula borta. Ja, visst. Men är det någonting så här, är det några märkliga tröjor ni har haft på er någon gång? Någonting som är här, som ni känner att oj, vad var det här? Eller något lag ni har mött som har sett för gräslig ut? Nej, jag kan inte. Nej. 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 Då går vi vidare, helt enkelt. En annan sak som var lite, eller som har blivit lite, alltså, större och större, men som började kanske någonstans runt slutet av 70-80-talet, det var att spelare började liksom ha på sig tröjan på olika sätt. Typ exemplen lite grann över 90-talet då, till exempel Cantona som spelade med uppfälld krage. Jesper Blomqvist hade alltid långärmat och händerna in så där. Vad tycker ni om det? Det var ju, jag kommer inte ihåg vilket år det var det. Det var ju något år som, det var ju, du hade ju bilden på dig själv på en tröja.
Minns du det? Den hänger här 2007 tror jag det var. Här har vi Bengt Anderssons målvaktströja, där är det en bild på. Ja, just det. Ja. Där nere. Mm. Den där ville man visa upp sig, så kunde man inte stoppa ner den i byxorna. Nej. Det blir lite pervers. Om de inte visste vem du var. Nej, men mig gör det ingenting. Nej, jag tycker bara det skapar lite sådär. Alltså, om allting är precis likadant överallt, då blir det liksom, då sticker det inte ut någonting. Så, Jesper fick gärna ha det där, bara han gjorde vad han gjorde, så var det helt okej. Men tröjorna var ju inte så tajta på våran tid så som det är nu. Tycker inte jag. Ja, men det har ju varit mycket tajtare för att man inte ska kunna få. Ja. Du vet, så var det ju även i handboll och även i fotboll, att de är jävligt tajta. Va? För att det inte ska gå att få så bra grepp i dem. Va? Så, ja. Gjorde ni någonting med Tobin? Gjorde du någonting med din tröja varje gång? Stoppade du alltid ner den eller lät du den hänga? Eller du tänkte inte på det? Du gick in och spelade boll? Min fru säger att jag ska gå iväg någonstans. Så det såg ni idag. Jag hade byxorna för högt upp. Ja. Men det kommer från fotbollen, för jag ville ha dem högt upp för man skulle känna sig fri på något sätt. Man kunde ta ut steget, ja, som du sa innan. Ja. Nej, men det var viktigt att känna det, och då blev det naturligt. Mm. Och stoppa ner tröjan, för tröjan gjorde att det blev lite tjockare här och lite mjukare då. Mm. När man snörade åt. Så att det var nog därför. Där gör jag inga aspekter på det. Spelade jag på olika sätt. Det enda jag hade, jag tog alltid på mig tröjan sist, precis innan vi gick ut. Mm. Så den hängde hela tiden, det var liksom det sista, nu jävlar, och så drog man på sig tröjan så gick man ut. Det här hänger ju faktiskt en målvaktströja som du ska ha spelat i, bakom dig. Det stämmer. Ja. Det ser väldigt liten ut, men jag har spelat i. Ja, det var nog 85 kan jag tänka mig någonstans där. Ja. Mm. Vi har fått några små frågor från supportrar också. Nu vet inte jag om detta, Torbjörn, är en ledande fråga från den här supporten. Men han frågar i alla fall, var finns din tröja från Hamburg-matchen idag? Vet du det? Inte någonting. Då är det frågan om den här supporten faktiskt sitter och har den hemma. Eller om det var, men du har ingen aning om vart den är. Nej, jag tror inte vi slängde ut dem i alla fall. Vi gick ju, det tog ju en timme nästan, vi fick gå runt där innan vi gick in. Mm. Och då tror jag hade tröjan på mig, så att det är nog Lennart Johansson som tog tillbaka den. Ja, han tog tillbaka dem. Det hänger ju en tröja från UEFA-cupen där som Jesper, som är med i nästa del, har fått. Så några hamnar nog på vift någonstans, ja. Tror vi. Ja, det var ju ingen reklam på dem, men du fick inte ha reklam på dem då, även om du hade allsvenskan, så du hade ju inte, du kunde ju inte använda dem hemma om du säger, för då fanns inte reklamen på. Så sen tror jag att supporten mutade materialförvaltaren, kan du ordna det? Ja visst, jag ordnar det. Så. Ja, men det med reklamen är lite roligt, för när jag var klubbdirektör då så var vi borta och spelade i Korea, och vi var där borta på sådana här turnéer efter säsongens slut. Va? Och då ville ju, alltså man får lite hjälp att betala resan, så SKF kunde tänka sig av, för de är väldigt stora i Korea. Va? Så då fick man ju fråga ICA om det var okej att stå SKF på tröjorna i Korea, för då kunde de tänka sig att lägga lite pengar, SKF. Va? Då var det jävligt nog att kolla att den inte var tv-sänd i Sverige. Det här. För att ICA sket ju i vad det visades i Korea. Va? Men, så vi har spelat med några faktiskt. Vi har till och med en gång spelat med Swedish Match, men det kanske inte stämmer med etiken i idrotten, men vi har spelat med Swedish Match i Thailand en gång till. Ja. Men var det inte så, Svante, du som har gjort boken, det var ju första gången det var reklam, har vi koll på det? Det var 72. Mm. Donald. Vi hade ju, det var ESAB som stod på det, det gula, det var gult och så var det ju blått på sidorna så. Precis, så vi hittade Isa på byxorna och så på ryggen. Ja, så bortastället från 72 hittade vi reklam första gången. Och sen så dyker upp på ordinarie stället något år senare. Och då är det ABU-fabriken som gjorde fiske. Det som heter ABU Garcia idag.
De hade reklam för Svängstarullen på ryggen på spelarna, så det hittade vi gamla bilder borta mot Trollhättans IF. Då hittade vi reklam. Mm. Så 72 var först ut insatt. Mm. Och sen så kom det 74 på ryggen på de ordinarie. Mm. Så inte så jättelänge sedan det, som dräkterna var fredade på det viset. En annan fråga som har kommit in från supporter här, som är lite längre, som vi inte ens vet om ni kan svara på, men hamnar också med UEFA-cupfinalen borta mot Hamburg 82. Då hade Ruben Svensson en annan tröja än de andra spelarna med ränder på ärmarna. Och alla andra hade blå ränder. Eller hade helt blå armar, men Ruben hade randiga, hade helrandiga, men de ena var blå med de typiska tre Adidas-strecken på. Och i och med att Ruben har den profilen som har, så frågan egentligen, minns Torbjörn eller Thomas om detta var ett politiskt ställningstagande av honom? Eller var det bara så att vi hade blandade dräkter när vi åkte ner dit? Jag vet inte om det var vanligt kunde vara. Ja, det var nog blandad kompott. Det måste vara blandad kompott då, för att det är bara jag vet. Men, vi hade bara blå, alltså det skulle vara blå, va? Men man fan hade, om det hade kommit bort hans röja eller något sånt där. Men, om Ruben själv får bestämma var det säkert en politisk markering att han inte ville spela blått. Det är jag ganska säker på. Om han hade svarat så hade du fått det svaret. Den matchen blev Schiller inlåst i omklädningsrummet när vi gick ut och skulle spela, så att det var lite det kunde hända vad som helst. Var han på toaletten? Ja, han var på toaletten och tyskarna de låste, och sen när vi gick ut så fattade sig att spelare, och då skulle han banka på dörren och blivit inlåst. Ja, så du förstår att det kan hamna olika tröjor med. Ja, då förstår jag att det inte alltid var så lätt. Sen har vi en sista här då som jag gärna vill ha en kommentar kring, Thomas. Och det är som så här att det finns en liten föreställning att ju bredare ränder som har varit på tröjorna, desto sämre har IFK Göteborg spelat. Okay. Att, ja, det som kan sändas detta då, att när var de extremt breda ränderna då, när 74 som ni pratade om där, det var ju lite bottenår. 74 var ju den sämsta tabellplaceringen som IFK Göteborg har haft. Mm. Efter det gick man över med till smalare ränder, och då gick det bättre, och framförallt då när vi gick till UEFA Champions League, var det ganska smalare ränder och då hade vi framgång. Sen när vi gick från Asics till Reebok när du var klubbdirektör, då blev de bredare, då gick resultaten ner igen. Lite grann. Finns det några kommentarer kring detta, tror ni? Ekonomin gick upp. Nej, du, jag vet inte varför det blev så, men det kan ju stämma. Ja. Så då tycker jag vi ska ta och byta ställe. Snarast är väldigt smala ränder, om det hänger i. Men sen kan man ju säga att Porto är ganska bra, va? Men det är de har ganska breda ränder. Men det stämmer, men på breda ränder, vi mötte ju Paris Saint-Germain borta i Champions League. Och de hade ju blått och rött randigt och blått, och vi hade blåvitt och vitt. Men UEFA-delegaten, nej, ni kan inte ha blåvitt, vitt. Ja, nej, men det går inte, för de har också blått, va? Ja, då får vi byta. Så frågade en domare som var en engelsman. Vad säger du om dräkterna? Och då svarade domaren, I'm fucking not blind, so it's no problem. Så att UEFA var exceptionellt löjliga med det här med färgerna, va? Medan domarna tyckte ju att det var löjligt. Alltså vi har ju spelat i blåvitt, vitt, och Djurgården spelar i blått, blårandigt, blått. Det är två helt olika lag på planen när man ser helheten, va? Så att ibland blev det lite löjligt, men försäljningsmässigt är det ju bra. Nej, jättebra. Ja. Nu är det ju väldigt hårda regler som TV styr, såklart, för hur det ska synas på TV, såklart. Ja, hur känns det? Var det trevligt? Prata med Inge? Jo, absolut. Det är jättekul. Ja. Den här mannen bara skruva upp, så kan du få hur många historier som helst. Jag vet en 3-4 till han har, men de så ska vi inte ta här. Allt kan vi inte ta i det här forumet. Nej. Får passa på att tacka så otroligt mycket att ni kom och ställde upp och pratade om
matchdräkten utifrån era synvinklar. Nu är tanken att vi ska få lite supporter synvinkel ifrån det också. Mm. Se hur det skiljer sig åt. Så jag vill bara tusen tack för att ni kom hit och ställde tid och tog upp och kanske lindrade lite fotbollsabstinens hos alla blåvitt supportrar som sitter nu framför sina mobiler eller datorer och tittar. Så tusen tack. Vi roddar om lite fort och så fortsätter vi. Eller har du något avslutande du vill säga, Donald? Nej, jag vet inte om vi ska ta den när jag spelar på högerkanten i Jönköping. Det tycker jag. Jag spelar vänsterback i hela mitt liv. Så satte Nisse Bergham upp mig på högerkanten. Det var jag, Torbjörn och Ove Kindvall där framme. Beddy var med där också. 4-2-4. 4-2-4, ja. Och jag sprang som en skållad råtta ute på kanten där. Stod 0-0 i halvlek. Så de hade fått en spelare från AIK, Christer Johansson, och skulle jag plocka ner honom i andra halvlek. Så vi gjorde 4 i andra halvlek och så när vi gick av, Torbjörn gjorde 2, Ove 1 och så Eddie 1. Och så säger Torbjörn och Ove säger att det gick väldigt bra när du inte var i vägen. Det var ju snällt sagt ändå. Det tog med mig. Ja, det var Ove, inte jag.